Från och med den här veckan så är detta inte bara en surfplatta. Det är dags för dig att fundera på om en iPad kan vara din nya hemmadator. Nu kör vi! Kritikerrosade Samsung T7 finns nu i en ny och ännu hållbarare kostym. Samsung T7 Shield. Lär dig mer om SSD-lagring via länken i beskrivningen. iPad OS 16.2 lanserades denna veckan och med den här nya mjukvaran så introduceras stöd för externa bildskärmar på riktigt. Det har tidigare varit möjligt att spegla iPad-skärmar till externa skärmar, men nu så kan jag använda separata appar på en extern skärm samtidigt som jag använder iPaden som vanligt. Och det förändrar iPad i grunden. Jag ska berätta mer, men stanna kvar till slutet av videon så ska jag visa hur det är att spela spel och videoredigera på en iPad. Och jag har både en iPad Pro med M1 och M2 för att visa skillnaderna i prestanda. Vänta till det alltså i slutet av videon. Nyheten i iPadOS 16.2 kallas för blickfång för externa bildskärmar. Det ger mig appar i fönster på externa bildskärmar och det påminner mycket om Samsung Dex som gör samma sak med mobilen. Det finns dock flera stora skillnader mellan Samsung Dex och Apples lösning. Och den största är att iPad har många och bra appar. Bra mjukvara är ett krav för en bra plattform och iPad har det. För det mesta åtminstone. Den största frågan är vilken dator som kan ersättas av en iPad och för många så är svaret hemmadatorn. Du vet den här datorn som du använder för att göra lite mer seriös research om en ny produkt du ska köpa, när du ska fila på ditt CV eller kanske göra en komplicerad ansökan till någon tråkig myndighet. Du behöver då en webbläsare, du behöver ett program för att skapa och redigera dokument och ett mailprogram. Det låter som en väldigt låg ribba, men det finns väldigt mycket mer potential och den är faktiskt till stor del redan på plats. För med den här otroliga prestandan som finns i många moderna iPads så kan jag göra mycket mer än så. Här sitter jag till exempel och redigerar en 72 megapixel bild utan några som helst prestandaproblem och samtidigt så behöver jag varken oroa mig för att datorn drar mycket el eller blir varm och högljudd. Om du vill att din dator ska vara mindre högljudd så finns det för övrigt ett enkelt knep. Tryck på gilla-knappen på den här videon. Det är så det funkar. För att vara produktiv så kan jag enkelt använda flera appar samtidigt. Jag kan ändra storleken på dem och lägga dem i grupper för att växla mellan grupper av appar. Jag har dock märkt att det har stor betydelse vilken typ av skärm jag använder. Dockan är ganska stor, så den är lite opraktisk på en bred bildskärm. Detta är ett gränssnitt som verkar passa bäst på en 16:9-skärm. Det är ju Apples Silicon som driver Apples nya iPads och detta med externa skärmar funkar bara på M1 eller M2 just nu. Jag har testat då både årets nya iPad Pro med M2 och 2020 års modell med M1. Och i vardagen så har jag sett faktiskt noll skillnad. Inte ens i krävande spel ser jag någon skillnad. I grafikkrävande benchmarks så kan jag mäta 23% prestandaskillnad, vilket faktiskt är riktigt bra, förvånansvärt bra, men som sagt i dagsläget så ser jag ingen praktisk skillnad. Så för de flesta så tror jag att det vore smartare att ändå kika på M1-modellen av iPad Pro eftersom den är betydligt billigare. Kika för övrigt i beskrivningen, där har jag samlat alla iPad-modeller som är kompatibla i en prisjaktlista så att du enkelt kan hitta den mest prisvärda. Nu är det dags för lite spel och det finns gott om spel till iPad, men inte så många grafiskt krävande spel. Och vi har ju då en Apple Silicon iPad här, så det vore lite synd att inte kräma ut så mycket vi kan. Så jag har hittat en titel, den heter Divinity Original Sin 2 och det är en speltitel för iPad som kräver minst en M1-krets. Den här titeln ser riktigt bra ut, men kanske inte på en 55-tums skärm som den här, just för att det är så stort och man ser alla detaljer. Det går för övrigt inte att köra spelet i fullskärm, vilket ger en lite mer, vad ska man säga, avslappnad spelupplevelse. Det blir inte så omslutande som det hade varit om det var fullskärm. Men det här är, åtminstone tycker jag, perfekt för en favorittitel för min del, XCOM 2, som man lätt kan spela med lite andra distraktioner just eftersom det är turbaserat. Om man vill vara lite mer seriös så kan man hålla på med videoredigering, till exempel med LumaFusion.
Jag testar dock DaVinci Resolve i en sluten beta just nu. Resolve är ett professionellt videoredigeringsverktyg som kan användas för att skapa fullstora filmer, och det används för att skapa Hollywoodfilmer. Och det råkar vara den mjukvaran som jag använder för att skapa just den här videon då i en Windows-dator. Och Resolve är ett program som presterar riktigt bra på M1, det har vi sett på Mac sen tidigare, åtminstone för lite enklare projekt. I dagens betastadie så saknar dock den här iPad-versionen många viktiga funktioner, så det är inte riktigt redo för produktion ännu. Men de funktioner som finns på plats, de fungerar precis så som de gör på Windows och Mac. Så iPad kommer absolut kunna ersätta en laptop för enkla videoredigeringsprojekt inom ett år, det är jag väldigt säker på. iPad kommer aldrig vara så bra och så universell som en Mac eller Windows-dator är. Men det är också vad som gör den bra. Detta är som en laptop för hemmabruk och för enkla uppgifter utan att du behöver en extra dator. Jag kan helt klart se mig själv använda en iPad tillsammans med en extern bildskärm hemma i framtiden. Vad tror du? Har iPad en framtid som dator för dig? Berätta gärna i kommentarsfältet. Och kom ihåg att prenumerera och gilla den här videon. Och kika på den här videon där jag stoppar 50 mobilladdare i ett eluttag för att se vad som händer.